Goddagens, Niklas är här. Välkomna till dagens lilla korta avsnitt här. Jag står här ute på en ö någonstans mitt ute i världen. Och det här är en kopia av vår publika server faktiskt. Fast jag kör den bara som testserver här nu, så det är bara jag inloggar där. Och jag kör i kreativt läge dessutom. Saken är den att nu ska vi införa de här nya reglerna som jag pratat om ett tag. Nu har jag suttit här i veckan och försökt fixa till min plugin då. Och de förändringar som ni kommer att notera. Först och främst, i och med att jag aktiverar den här pluginen då. Den nya pluginen då, det vill säga. Så kommer alla att första gången de loggar in bli teleporterade ut till den här ön. Och så kommer man få upp ett meddelande att för att få lov att spela på den här servern så måste man titta på en introduktionsfilm som jag ska sätta ihop och lägga upp så småningom. Länken till den kommer att finnas på min kanal då, under informationen på min kanal helt enkelt. Så att det är ingen film som ni kommer att få upp i er prenumerationslista eller så, utan den måste ni aktivt gå in och leta upp. Och saken är den här att när man har tittat på den filmen så vet man exakt vad man ska göra. Man måste nämligen, när man står på den här ön, så måste man skriva kommandot ny. Och nu finns inte det än så länge eftersom jag håller på att jobba med det där, va? Men i vilket fall så helst så måste man skriva det. Om man inte skriver det inom en minut så blir man utkickad från servern. Så enkelt är det. Och man kan inte bege sig från den här ön heller och så, utan försöker man springa bort till den här glowstone-stolpen och sticka iväg någonstans, så kommer man att upptäcka att det inte kommer att fungera. Och sedan så, vad är det mer som skiljer? Jo, just det, när man skriver ett kommandot ny då, va? Så kommer man att, som vanligt, så kommer man då att få ett antal saker i sin inventarielista. Man kommer få några block här med ulva och man får lite virke kanske. Och då gäller det att, nu är jag i kreativt läge då naturligtvis. Jag kan naturligtvis inte visa det så som jag hade tänkt mig riktigt. Låt mig se om vi hittar en arbetsbänk här. Här hade vi en arbetsbänk så. Det första man måste kunna lära av att göra är att göra sig en säng. Och sedan så kommer man ha ett antal uppdrag till som man ska klara av. Väldigt enkla saker då. Och det kommer att förklaras i den här introduktionsfilmen som jag kommer att lägga upp. När man sedan har klarat av alla de där sakerna. Och saken är att man, i och med att man har skrivit ny, så behöver man inte stanna kvar på den här ön då, utan då kan man springa bort till den här glowstone-stolpen också. Så ni som har varit inloggade tidigare då, ni kommer förmodligen då att skriva home region. Och så kommer ni till er hemmaregion då, va? I mitt fall då så heter min hemmaregion Redstone. Och så kan ni ta och fixa de här uppdragen då, som ni har en 20 minuter eller en halvtimme på. Jag har inte riktigt bestämt hur lång tid man får på sig. I vilket fall som helst, under den tiden när man ska fixa de här sakerna då, så kommer man inte att ha tillgång till chatten. Eller man kommer ha tillgång till chatten så att vidare att man kan höra andra som chattrar. Men man är själv avstängd i chatten, så att man kan inte säga någonting själv. Och detta är då avsiktligt då, som ni kan förstå. Och det har att göra med då att det ideligen kommer in nya spelare här som bara kommer in för att störa sig. Och för att de ska kunna störa sig då, så måste de faktiskt vara inloggade då 20 minuter först innan de kan börja chattra i chatten där, så att säga. En annan nyhet då vad gäller chatten då, det är att jag kommer ha lite ny koll där på ord och så som sägs i chatten där. Och det som kommer att hända när man, om man chattrar olämpliga ord då i chatten där till alla, så kommer man att, först och främst så kommer ju naturligtvis chatten att stängas av då, va?
Beroende på vilka ord det är sedan man säger så kommer man att kunna hamna i ett fängelse. Och i och med att man åker i fängelse så kommer man då att få läsa på ett par skyltar som står där då att så där uppträder man här på servern. Och om man ska vara kvar här så får man uppföra sig ordentligt. Sen blir man villkorligt frigiven då så att säga. Ganska så omgående då man får leta sig ur fängelset där i tanken. När man då har gjort det så är chatten fortfarande avstängd. Så att man kan fortfarande inte prata då på en 20 minuter eller någonting sådant. Om man under de här 20 minuterna dessutom skulle börja hitta på fler dumheter, nya dumheter. Ni kan själv lista ut vad det skulle kunna tänkas vara för någonting. Så kommer man helt enkelt då kommer servern att banna en den här spelaren som beter sig illa då, rakt upp och ner. Utan pardon. En annan nyhet här nu i och med att jag såg några få här. Kommer att bli förbjudet att slå ihjäl få. Om man slår ihjäl ett få så kommer man också hamna i fängelse. Likaså gäller det med bybor och järnhjältar. De får man inte heller slå ihjäl. Och anledningen till det är ju helt enkelt. Det kan ju själv lista ut va? Om man då har fixat till sin fårhage då har många får och så och har färgat dem med sin för att man vill ha viss färg på ullen och sådär va. Och så, man har naturligtvis i det här fallet så klarar man av att ha skydd på hela sin tomt där man har fåren så att säga för att den är inte så himla stor här. Men gör man det mycket större så klarar man ju inte av att skydda hela utan man gör det ute i skogen någonstans där man hittar sina får. För det är inte alltid man hittar fåren just där man har sitt hus. Och då är det inte så himla kul om det kommer någon annan och slår ihjäl ens får då. Det var faktiskt någon som hade varit och slagit ihjäl mina får för inte så länge sedan vid mitt bergstoppshus. De två spelare som det innefattade då de faktiskt blivit bannade då. Dock inte på grund av det. Jag bannade dem inte på grund av det. Men när de sedan gjorde ytterligare dumheter så blev jag tvungen att banna dem helt enkelt. Så att, men som sagt, allt om de här nya reglerna det kommer ju då va. Men det är viktigt att veta då att man kommer hamna ute på nö. Nu ska jag bara se om jag kan skriva visit region. Liam. Och man kan, när man hamnar ute på den här ön då så, som sagt, man måste titta på den där introduktionsfilmen. Och följa de instruktioner som ges där helt enkelt. Man har då en minut på sig att skriva kommandot ny. Det måste alla då göra va? Och sen så har man då 20 minuter på sig eller någonting sådant att genomföra ett antal uppdrag då va? Ska vi säga, var inte någon mer bebyggelse åt det här hållet? Jag känner knappt igen mig här, ärligt talat. Det är någon som har byggt här i alla fall. Då var det inte hitåt mitt bergstoppshus slog alltså. Nåväl. Det här är som sagt en kopia det här från ungefär från förra helgen eller så va. Så att ja. En del av er kanske inte känner igen detta alls för att vara. Vi har byggt jättemycket här ju. Och då kanske ni har fått det här är en vecka gammal den här kopian. Så vilket fall som helst, jag skulle bara meddela detta va, att nästa gång ni loggar in då på servern så blir inte chockade då ifall ni får ett meddelande då att ni måste titta på en film och ni måste utföra ett antal uppdrag. Och det gäller då alla då. Här har vi mitt bergstoppshus för övrigt. Och det gäller då som sagt alla va. Alla måste genomföra de uppdragen då va. Och syftet med det är helt enkelt att alla måste titta igenom filmen och förstå de nya reglerna va. Och det är därför jag kör det här lilla omständiga. Nu ser ni här att jag har fött upp mina får här igen som någon hade
slagit ihjäl allihopa här. Ett förfärligt ofog. Så att, som sagt, jag hoppas att eller rätt så snart ska jag väl säga, så kommer jag uppdatera servern då, va. Jag håller på att fixa det sista med pluginen här då, va. Så att så snart så hoppas jag att jag ska vara på banan. Ha det bra allihopa. Hej då.